Sverigedemokraterna, Karlskoga, vill framförallt fokusera på två områden. Det handlar om äldrevård och det handlar om sjukvård. Om vi ska börja med äldrevård, hur vill ni att en bra äldrevård ska se ut? En bra äldrevård ska vara att de får välja själv var de vill bo. Bra mat, lagad mat, mycket personal så att de får sina behov tillgodosedda. Komma ut när de vill och inte sitta som fångar på rum. Och om vi går över på sjukvården, hur ser ni på den? Hur ska en bra sjukvård se ut? Ja, framförallt så ska vi försöka korta ner väntetiderna och sen ta bort inhyrda läkare och ha samma läkare hela tiden så att förtroende byggs upp gentemot läkaren. Sen har vi då det här med att komma fram och nå någon. I dagsläget då får man höra en telefonröst och så får man göra olika alternativ. Vi vill se att det finns en läkare eller undersköterska på plats som svarar direkt och man får den hjälp man behöver istället för att vänta. Och sen är det ju det att försöka få. Det finns ju andra i samhället som har handikapp och så vidare, som är rullstolsbundna och så. Försöka få en bra ordning så de får den hjälp de behöver. Det ska vara lätt att komma fram. Det här är ju givetvis åtgärder som kräver en del resurser. Hur är lösningen, eller vad är lösningen för att nå dit? Ja, enkelt måste ju lösningen bli nu eftersom alla partier värnar för de gamla och svaga. Men våran lösning är inte en onödig krona till något annat förrän vi har fått komma till rätta med äldrevården och sjukvården här i stan. Om man är intresserad av att veta mer om Sverigedemokraterna och ert arbete inför valet, hur går man tillväga då? Enklaste sättet är att nå oss i Karlskoga på torget mellan den 1 september till den 13 september mellan 2 och 6.